Ja, då gör vi ett tvärtkast som vi så ofta gör. God morgon Sverige, välkommen nöjespanelen. Tack. Anna Falk, tack. Fredrik Virtanen och Carolina Norén. Vad känner ni en sån här morgon? Det är ett spännande världsläge. Mm. Det blir komplicerat. Mm. Å andra sidan, att inte svara på sån här vidrig gasattack hade inte heller varit helt... Det här är för stora frågor för mig. Det är stort och svårt. Och det är naturligtvis lite svårt att byta ämne så här mitt i. Men vi ska om festivalsommaren i Sverige som faktiskt börjar ta form. De börjar släppa vilka artister som kommer till Sverige och som ska framträda i sommar. Way Out West i Göteborg till exempel. Bjuder på Regina Spektor och Säkert. De är klara. I Bråvalla vet jag att Anne Brun, Miss Li och Sabina Dumba är klara. Vad är era känslor inför festivalsommaren? Var det inte något? Världsartister i Bråvalla också. Alltså typ Frank Ocean eller något liknande. Nej. Då vet du mer än jag. Ops, men... nej. Glöm det. Okej. Okay. Carolina. Nej, men det jag tänkte på när jag såg de här olika konsertkalendrarna var att det är roligt tycker jag att Kina dominerar väldigt mycket och framförallt svenska namn. Jag tänker Sara Larsson, Lale, Miss Li som du nämnde, Icona Pop, jättemånga spännande. Det jag tyckte var lite udda, som jag till och med funderade på som Dala bördig, det var ju Petro Boys i Dalhalla. Hur udda som helst att få höra It's a Sin på ett sånt ställe. Alltså det är väl det som jag som möjligen skulle kunna få mig att packa min ryggsäck och åka och titta på Petro Boys i Dalhalla. Jag tror att det kan bli en helt fantastisk. Vilken scen jag älskar ju Petro Boys då, ska tilläggas. Men här, och det här är inte ett ålderstecken, för så här är alltid känt att livemusik generellt är ganska överskattat. Mm-hmm. I ungefär 90-93% av fallen. Och det bästa med festivaler då är ju att man faktiskt... Man behöver inte känna något krav att se en hel konsert. Nej. Man kan glida lite mellan. Och det är faktiskt ett ganska behagligt sätt det att uppleva. Det kan man inte på en arena. Och särskilt fallet dåligt en dag, då är det bara, nej, du har ingen, får inte någon mer chans, då går vi till nästa band. Ja, men precis. Det finns en sorts ganska avslappnande och kravlös. Ja, men är det inte liksom lite härligt med den här stora samlingen också då? Nej. Jo, men det kan det, det kan det väl Gud, vara. Gud, vilken det borde bjudit in några entusiastiska ungdomar istället för att prata om festivaler. Istället för de här medelålderspanelisterna. Ja. Vad säger Carolina? Jag tycker aldrig varit bra väder på en festival. Det hör liksom inte ihop. Jag känner så här, jag går runt i dynga i min hästhage. Okay. Det räcker. Nej, men jag håller helt och hållet med Hanna där. Alltså livemusik, man måste verkligen älska ett band för att stå ut, tycker jag, med en hel konsert. Det är mycket bättre att lyssna på skiva. Men om vi bortser från liksom åldersnöjer och era dåliga erfarenheter, det finns ju ändå rätt många som gillar att gå på festivaler fortfarande. Och då undrar man så här... Jo, men det gör det. Ja, men jag har haft mag. Jag har älskat att gå på festivaler. Ja. Man hör ju alltid den här reaktionen. Någonstans efter 20 så avtar ju. Nej, men jag finns det ju. Jag kände likadant när jag var 20 och klassade runt på Roskilde. Men finns det då i så fall någonting som festivalarrangörer borde göra annorlunda för att faktiskt... Det finns jättemycket bra festivaler även för oss trötta gamla rockjournalister som har slitit ut våra synapser. Och då, det finns ju supermånga stadsfestivaler man kan åka på. Way Out West är ju oerhört civiliserat. Man är på den... På det humöret kan man gå på Summerburst i Stockholm, men det finns massor med olika. Och det finns ju massor av mindre festivaler. Och typ, kommer du att gå på det då? Man kommer där. Nej, då är det nog ålder som säger nej ändå. Jag vill hellre se vikingarna, tror jag, snart, som var här nyss i studion. Det är så illa. Det är så långt det har gått med Fredrik. Jag vet det också. Ja, men det är väl just Way Out West i så fall. Ja. För den är både hög kvalitet och bekväm. Liksom. Ja. Mm. Är det någonting ni saknar? Någonting som ni skulle, som ni hoppas fortfarande kanske kommer i sommar? Sitt plats. Nej, men faktiskt, jag brukar säga jag det varenda... artistväg med. Nej, men jag brukar säga det faktiskt varenda gång när det är konsert. Det är man kort, det är inte kul. Alltså man får armbågar i ansiktet av... Är man inte entusiastisk själv så finns det andra som är och de studsar. Det kan bli ganska våldsamt. Men Regina Spektor kan faktiskt få mig att fundera på att åka till Norrköping. Henne skulle jag vilja se live. Det är säkert. Mm. Men